Startbilen har satt sig i rörelse. Det handlar om lopp 4, V64, avdelning 1, Extreme Events och Malibu Circle Oslo. Och där vi får 9 ekipage bakom startbilens vingar på väg till distansen 1640 meter. Och det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har till ledning ett Revendamol. Har i rygg Your Magic Tonight utifrån 5 Knows Nothing. Sen följer med nu i andra spår 6 Cool Keeper. Vi har som femte S4 Skycometto. In med 2 Lord Rocket i andra spår 3 Kaffir Face. Sen följer 8 Quid Pro Quo och en avslutande 7 Delicious. Ett Revendavon i täten. Kommer här upp till 500 meter som passeras på 08,8. Följs i andra spår av 5 Knows Nothing. Sen följer ryck på den 9 Magic Tonight. Med i andra spår följer 6 Cool Keeper. Inmed som 3D2 Lord Rocket. Med i andra spår 4 Skakomet. Och vi har inmed sen 3 Kaffir Face. Med i andra spår 8 Quid Pro Quo. Och avslutar nu på innerspår gör 7 Delicious. Ett Revendamol i täten har nu mindre än 800 meter till mål. Går ut på den sista bort i långsidan. Längden före 9 Magic Tonight och 5 Knows Nothing. Sen följer 2 Lord Rocket. Vi har ett varv som passeras på 09,9 och mindre än 600 meter i mål. Här följer ledande ett Revendamol. Närmast följd av 5 Knows Nothing. Ryck på ledaren följer 9 Magic Tonight. Vi har sedan paret 2 Lord Rocket, 6 Cool Keeper. Via tredje spår attackerar nu 6 Cool Keeper. Vi har också en avancemang 8 Quid Pro Quo och 7 Delicious. Mitten av slutsvängen ett Revendamol. 5 Knows Nothing. Fram i tredje spår 6 Cool Keeper. Via fjärde spår nu 8 Quid Pro Quo. Har det sin rygg 7 Delicious. Ur slutsvängen in på upploppet ett Revendamol. 5 Knows Nothing. Vi har sedan 6 Cool Keeper, 8 Quid Pro Quo, 7 Delicious. Vi har de här nu mitt på upploppet. Vi har längt ut i banan 7 Delicious. Närmast följd av 8 Quid Pro Quo. Men in mot mål. Nu är klarledning 7 Delicious i sulken. Örjan Kihlström.